Jeg vet ikke. Nei, jeg sa nei, bare feikene. Du har ikke da boi, ja. Jeg har vært en touch for denne larve, ikke det? Er du klar? Ja. Er du klar? Jeg klarer det. Du klarer det. Velkommen til Pryferier. Vi er Norrlandfjøret, vi er i Kajetene, vi er til Bryfølger, Pjøsnes igjen her, og vi er han i Kattlaberg over Klagsvøk! Jeg har bært etter at hese husene blev tom, at Klagsvøk kommune tok stidla for å sette det skiltet opp. Vi halde overkommende folk vekk, men tog bedre var det 500 klagsingar som var akkurat meg hamlande lykke glede tog. Sjåret før jeg kanskje, det første sjåret blir verende færre underground i Klagsvøk kommune. Nei, jeg er klar, jeg er klar. Gå han igjen. Gå han deg. Jeg heter Johan. Er det tro? Johan? Hvor er det? Altså, kjenner vi han? Nei. Og til dere? Vi er nødstrøs. Kjenner du ikke også? Der ble jeg spille i... Hvor er det at det ikke er alle søkene i Klagsvøk? Norrestevn. Norrestevn Tøyte. Norrestevn Tøyte? Der ble jeg spille i Norrestevn Tøyte når det er i Klagsvøk. Og var en sånn slags oppbyttingarbøsker i pausene. Fortell. Nei, vet... Hun og Jakon, og vi gjør det nekt om ting. Tror det verst for en skjedning at alle våren ordentlig kommer på i toffert har spilt dans i desembermannen? Ja. Ja, og ta tjekk hva som var alt skøft som kom til gang av skøft. Alt bardest, alt blir ill, aggressiv, og omkring det, ja, tjekk noen. Men til det er spalt mer enn jeg få av minutter, så begynte den første ordentlig mannfag av bardagen. Ja, det rør den av det. Det er godt, godt og godt, det er sleihardt. Og man skulle tro at dette var nok for de fleste, men der ble vi tvører, og fikk seg anlegg, og får jeg trene til Pryferier. Jeg vil ikke vite at det er avgjørende for at Pryferier, men der ble om oss å komme av vi, og det hørte ikke alt for godt rykte da, siden jeg ser episoden oppe i Lokbro. Og hva er det for sent gjør for her i kveld? Jo, det er fem kjeldgjørende, som vet at det er søsene seg veldig mye kjørst, og inni kommer vi en idé, og så er det blitt til et eller annet. Som kallar sig sangrill och sånt. Och du syns jag bara förskån? Nej, vi syns jag faktiskt inte förskån. Det är allt ens. Det här var det faktiskt inte gott. Det var spelare som skriver sangrill. Är det några inne här som skriver sangrill? Här är en. Och här är det tvär. Det är lagt att jag skriver ens knall. Jag tror inte jag skriver förskån. Det var det enkelt att jag är förskån. Kanske sen bedre ens. Jag är inte bara skriver ens. Att det där bröjt av er när vi ser texten? Det kunde alltid ens. Hvis jeg følte deg til sitt hjerte, så visste jeg ikke. Og er dette litt bedre eller verre? Jeg vet faktisk ikke til at vi da prøver å spille, og det rykker jeg faktisk ikke. Jeg blir folk voldelig. Og vet jeg ikke mener igjen? Nei, det var det faktisk ikke. Vi er sånne fitte fyrer som ikke ønsker noe sånt. Ilt.
Rugby. Fem fyrir så glei menn og ein av dem største boinen i landen. Til å spalte alt annet år og trena margarinfabrikken i havn, hvordan byrja jeg alt det der? Da byrja vi at jeg hugsa så hvis sin nega skulle ha et orkest, så skulle det eit happy. Og du hei eit navn? Ja, så vi tås oss etter fram nega vi menn, og så vi er avkjørt at stående et orkest som er et happy. Og så var happy byrja, da var vi møtter. Ja, vi byrja i oktober 2005. Vi tränar i loften och margarinfabrikerna och gör det än. Allt var så bjärst ut och vi hade vånar. Fyra och fram fyra kom och sälja till preferier 95. Hvordan var det så alle sier fyrst i årene? Det var rævlig og gleder og alt var så bjart og vi var så oppe i toppen og ja, inntil vi skulle til Klaksvikar. Ja, Klaksvikar. Det var prefører i Klaksvik som brøtt i etter. Ja, vi hadde vannet fremme fyrir okken, men vi vi kordde instrumenten i bussen og vi måtte skifta buss 20 ferir og vi måtte bera instrumenten i baden og ur baden og i bilen og i vratt og i høllina. Så stjøttene løy vi av toppen og enda vi å bera tunga kassar og få blåa negl og hara brinken og hva var det? Jeg føler mitt i feelings on the stage, always two times stronger. And the thoughts of a lethal dose are always two times stronger. When I'm sick of being judged by the media of heaven, then I'm sick of being cursed by the media of hell. Waiting for Diana to pass me by, wishing kiss the bun. A metamorphosed by the magic, wishing kiss the frog. Waiting for Diana to pass me by, wishing kiss the frog. Metamorphosed by the magic, wishing kiss the frog. Hedde det taxi, jeg får snakke med nu. Jeg får først snakke med Kim, og vi tar ikke rekke åkken i det. Nei, heller ikke. Ikke. Til dere har gjort en annen løvprøve, hva er det der? Det er
är så galla, alltså det kunde ju allt vara bättre, men alltså nu får jag inte Jarell, lite Jarell. Hur skulle det vara bättre? Det kunde vara bättre på den maten att det är tingen som är bär om till fäcke, men då är det för alltid lite som du är ut, anker brukar det här härifrån och så. Det blir alltid lite annorlunda, men det är för sent nu, så man bara gå till det som det är, och det är gång nog. Jag vet inte om det hjälper att säga att det är helt att göra förbi gott. Gör det, tack för det. Hej Kai. Hej. Nu vill jag prova en lever. Vad är det? Fint. Alltså, ska jag fortälla hur det smakar i lager? Han går bort. Jag vill att du underbyggt svär. Att underbyggt svär. Alltså han är bättre än vanligt. Han var rätt professionellt, ja. Hur är det där? Hur är det? Det är det vi tar kapping och då vi spelar klubban och kväll och vi tar spalt i Lockenbrad just kväll. Då gör vi det. Åh, alltså har slags instrumenten var i husen om? Det här vill du inte säga, tror jag att... Jag ser bättre instrumenter än Hesur, men... Okej, alltså... Ja, det är inte ofta jag snackar om en ordentlig äkta än professionell. Och grejerna som är i preferien, det är så med som drönar runt om Atlante. Och så är det att komma in till Lassaret, som heter? Det heter Björskaträt och Trommosätter, och... Det är för harsh till tantan som vi spelar. Jag har alltid några lån är också markant, men det är så gammal modell och inte alltså fotbollen som är passar slash till att det och bla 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 bla. Men det ger ju snö större tantan att man knalla till för att få tantan och heter oljekin och det tar sig till två lör och oljer i mitten och det just samma tantan som kommer in i kin. Det har sig det måste han här är på för att det samma på tror. Det var sen tror jag. Alltså tantan dör. Vad du är sloppe, heter det ju tantan som vi ställer där. Självant. Hej Magnus. Hej Johan. Nu lever på en lever och vad damt där? Ja, sluren. Är kört sluren. Står ni förstå det? Ja, faktiskt tror jag att jag vet inte. Han vill kanske låta ska. Ska vi snacka vi Jan eller det? Ska vi om? Hur ska kalla du stolen Charlie kan? Kom här, välkom. Jag kallar han pop. Och vi or fusion eller så. Nej. Nej, det var nej. Så det. Nej, det hade ich. Så så. Jo pop. Funtor. Vi hade fullt av sån en invecklad trummon och jazz saxofon och nej, det är en pop saxofon. Pop trummer. Nej, det tror jag. Nej. Det passar. Vi har tagit fel. Ja. Okej. Jag ser er här hon. Fyra unga män som kan till klack så går spela musik som man kanske inte är rockna vi. Vad är det att spela? Kasta tonen, inte? Vi spelar homogenisera igen. Leosa igen. Andra igen plastic rock. Vad har du gjort i antalet? Kan du fortälla syndrom det?
andaligt. Det är godlig musik eller om god man säger att man vi vill bo av Jesus utla fältet för folk. Ja, fältet är i Klaxvik. Nej, det så blir jag spela lite. Vi blir av ja nej. Ja, vi har spelat tjejer först. Antalet var nog kanske för den första åtta hemskt lock short. Och tar för tid så att träna till gospelfestivalen. Ja, vi tränade förra månaden till festivalen. Och det var också intressant. Och det var en gång när gospelkastet vi. Och alla få där bådskapen ut att är Jesus i dig för ödla. Och ja. Och hur så jäkst? Jag hade för först vid att spela igen så tar en annan gospelfestivalen. Så hade jag att checka det här gott. Hade jag och vi tänkte gå och vimmersingar och om det. Framförsland jag. Preferia är ju en kapping där man ska finna det. Och för är det som du är bäst i förhållande att spela? Och här har till så utnyttjande möjliga när jag kommer rännande vid tycker av båtskapet. Hur är det kväll att spela för 800 marla minne falkon som är i marla minne i Örvidre? Sjående som så vi vet att så kommer det en båtskapet. Och vi varna kanske att hvis det är en etro in i höttlene som kanske kan få några vi. Men eisen till är att det som tar liv i tryckskapet och så vad tar vi alla som spelar, vi tar alla vi ute i. Och tar andra vi kommer att bli personligt sig, känna Jesus och så i Hanna. Så vi kommer för att bo en bådskap så att tar eisen kunna komma känna till. Känna god och känna Jesus personliga som vi kommer att känna. Så bådskapen kommer alltså rättast det? Ja, alltså bådskapen är ett lätt, det är det. Ännu kan. Och eisen är faktiskt som gänker att dansa och göra. Jesus slår eisen för det, inte till. Som jag ofta helt är religiös folk som gänger kyrkje möte, ja. Så god dag för öll. God? God är Jesus. Ja. Det visste jag, va?
Fem menn og havner kom til Klaksvikar og tek opp kappingsen og måtte egnon at de nødde orkestren som var spelet i kajadlen i kvölda priferien. Og til orkestret Tangs. Ja, det orkestret Tangs too. Vi talte at Tangs tyngre, sterkere, bedre enn Taxi. Det akkurat mening. Og tog det var en Klaksvikar og spela nøyaktig samme sanger som Taxi, eller hva? Ja, men vi tar akkurat ikke utsetting av dem. Annars det nøyaktig samme. Är det något som publikum för att föla? Ja, just. Vi får bara att göra det hack bättre än en taxi. Ja. Men. Och kvui. Alltså kvui är vi där mot time under. Ja, jag vet inte. Är det så? Ja, ja. Hej! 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 Rick! Hej, Itche! Itche, kom här, Itche, Itche! Det där är ju så här, ja. Hvordan lenge har du så spalt? Vi har spalt alltid så igjen. Ja, vi begynte på å trene til preferier at nå nødtjør, men jeg alltid begynte vi akkurat hæsar vannet nå i september. Vil det si at det vi så er mest til stuttleger? Nei, nei, altså, vi for jeg gjør at folk. Simpelt enn. Men allikevel, er det ikke noe positivt? Ja. Hallur. Ja, ja, jag var med dig. Jo, är trend skidna och det är alltid gott. Det jag tar ganska schysst men. Så är på med att han married your question big time. Bara kanske med utlockan spela först att lära bryta värna med texten så här. Kossa. Hooks in Majera. Lavit hooks in Majera. Ja. Ja, vantamalen skulle lösas, vet du. Ja, og det er nok så alternativt. Ja, det er riktig med mann. Hva er tanks? Krulla lærk, jeg vet deg. Og et tætje tøyne hånd. Leier til, og jeg nærlig. Som du aldri, nei, jeg får se. Men jeg elsker oss. Sætter hængen op, om det så må du indom. Du er fællet af kaj hötlene, utan grund standa fem män. Kussi eitre ett orkestre? I am. Kvui? Till en god spurningar. Spyr Eibjörn? Kvar Eibjörn? Kvui? Tui är att vi drar en gospelböcker och god säger att hans namn är i ere och en skunder till I am. Andra med oss bok tror jag i första av det. Yes. Och kvar var det höjre kvall? Gospel, rock. Og hva gjør sjansen her? Han gjør en annen for å lese. Vi var. Vi tar alle gjørs da. Alle gjørs alle sjansen her. Vi tar bare okkurs først og okkurs lengst.
Og sanger det tekst og lø? Nei, det er jo tilbake faktisk. Hvor er det vi vil bli ferger? Altså vil jeg at vi finner det om tidligere der beste musikerne i fergeren? Nei, vi taler bare til at vi viser til at kristendom også kan gjøre oss innenfor musikk. Og spiller for 800 folk, hvordan sier det? Hvordan skal det? Jeg har forrettet at om en måned kommer en fløve ut. Det passer. Og hvordan løver jeg her? 12, 13 kanskje. Og tar jeg til Josh Leisene sammen? Ja. Nei. Han snakker ikke nek. Nei. I morgen drømmer, men god han kommer. Og vi skal inn og natter enn det. Det er deg, det er til. Danda vi tjermann da. Han tøy, ei jeg tøy. Og vi bær. Gamla gubbar vi efter i år. Som kunde han nämligen inte vara nog. Där blev vi. Snäck kön. Dynamit. Gamla vita ranar. Vad betyder enough is enough på Sarnia Angels skåratök? Jag tror jag så skrallt om det. Jag skiljer väl till Stockholm så hade jag en buttersporniker så hade jag att man ska köra vann här. Jag tror inte att jag inte förstått det. Att det var en händutningar. Ja, men alltså du förtänkte inte lugan. Jag måste säga att jag kan spyrst om det. Det var så. Jeg tror jeg er påstander, det tidser vi ikke å forstå i dag. Du er skralt homer, og du er ikke velkommen slagskart, du er så pill buttrørt. Men vet du hva, jeg har etter reiva meg her, at jeg er ikke ur klagsvøk. Nei, hva skal jeg? Altså, du kjenner søvn Kolfrins. Det er sin nok. Skjønt? Ok, kanskje han blir skuffet, men jeg er helt sikkert kodla for det. Ja, nei, jeg vet da, men Kolfrins har alltid vært tilgjengelig butter, og nå er det opplått her, så at... Det er bare sagt for sagt, sånn at hadde passet som omsøvner, du gjør det ikke bedre. En sanger som var veldig kjent til Kjadikon, er helt annet nytta i åndsje. Han fikk ikke det her, det var det. Jeg tror så var vett om at jeg har gjort mer bedre sanger enn tidligere, va? Ja, så hvor er det ikke vi så? Du preferer det for amatører. Amatører? Ja, jeg har angst hvordan man kan begynne, ja. Ja, det er 15-20 år siden jeg begynner, og jeg har lyst til å komme den jeg kan selge en ved. Jeg er alltid der begynt, jeg er 8 mann, så det er nå nede av Tveimån og en her dolle. Skilt ikke spørne, Kjøn. Det er nede av Tveimån og en her dolle, ja. Ja, vi er faktisk trutcher og en kjetta som synker oss nå. Og det er bedre enn det kan du vise til her. Jeg har alltid det at du kan pakke nye, du kan slett ikke bruke det her, altså. Du må slett bare vekke mikrofonen. Han ble det over, og så ble det over ordentlig over. Men hvor blir det så vi er ferdig blir ferdig her, ha? Ha? Hei.
Jeg har lyst til å være i kveld, og han heter Gulle. Og Gulle, hva er det vi får høre? Nekve larmer. Nekve antallige larmer. Og hvor er det så en larmer? Ja, til de musikkstunder som jeg alltid har damer, eller så er det noen der sørste ærene. Hvor er det større? Kanskje thrash, industrial speed metal, death metal. Death metal er vi har skal være enda mer larmer enn thrash. Det er da faktisk, altså kanskje mest bare røtter som gjør det morgen til larm. Du brøler og alt det der? Ja, det gjør jeg. Sanger du for høyre, du gjørst der at lær? Ikke, altså jeg har gjørst musikken i Øtland, og så er det tvær som ikke har gjørst teksten til ordentlig. Denne øyne sangeren her har jeg godt nok gjørst nylig selv, men hittil så har jeg ikke gjort noen samarbeid og så har jeg. Og kan man ikke komme til å fornærme noen av madame?
Det är väl möjligt, jo. Men det är så att man inte är det som jag görs till. Har du någon hörs några färger där som du gör? Alltså några som tills ditt lopp? Nej, inte på en lös. Alltså så följer jag med hörs där man får komma där så verkar det. Men det visste jag är det, no. Det riskar ju en vitt dig. Ja. Men så följer jag det där. Man gör det för att inte för att förnärma några. Men så man känner sig alltid tacka på att ha den här jonkron. Ja, jag vet. Men så vill jag kanske säga att det är en mat jag missbrukar nästan för stärskaren här bara. Ja, det är väl möjligt att omkring kan säga att det är, men jag är alltså rätt för en halv dischit här. Jag tror att det som jag gör, det som jag gör nu, att det är fler än det som jag gör det är en dag. Jag var så satanist och röntade att göra allt för att spotta kristendom och det som jag gör det. Och är det nämnt att vara satanist i Klaxvik? Ja, alltså... Som så, alltså, jag var kanske mest bara för att spotta allt som är kristna med Gera. Och så är det sådär. Provokera? Faktiskt, ja. Mest det. Vad hände så? Hur brötte du? Så jag fick några antal diskar vid någon av samma larmer som jag spelade. Och jag sa att det var några andra i kristendomen än det som jag gick runt om fyrsillamar. Som är en sai kristendom som tar röna högklar i. Och det är det jag såg just när texten att det var en alltså inte. Hvordan kan kristendomen eisen være? Altså, at personene er livet der som tar sida seg være, og ikke ganger rundt og sida vi ørene at det skal forandre seg, og så forandre seg selv. Men det er alltid nok så ekstremt, det var et antall at, jeg vet ikke, vi er satanist, etla spela godlig en trashmusikk. Er det ikke hørt litt middelting? Det er alltid ikke at det er, tror jeg at enten er du satanist, enten er du psykvante, og du kan kanskje ikke komponere deg. It's a Stinkfest time! Velkommen til sendingsna Stinkfest time. Sendingsen har vi hverja vik og frusk opp i tog som vi lang vidt om orkestet Stinkfest. Vi sitter inne i badnadaltene. Stinkfest!
Hvordan er det tid? Espen. Leif? Inche. Rokur. Kan du si at vi er bøtnum, hva til spjallu på? Bassgitar. Spjallu på trommelager. Jeg elsker sinj. Gitar. Hver byrja av dit? 55 aldri. Nå er ikke han 155. Alla tid att bröjta verena vi tycker om oss inte. Yeah! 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 The dirty stains on all of us. The dirty stains there are. The dirty stains on all of us. Jag som är lag mest till och kanske fler andra säger att det som har hukt det sentingen det är ljuset där det blinkar med att spela och till ranner som finns där blinka. Ja. Har det också fem alla så lampor blinkar fler hundra lampor. Man tror inte knapparna är så blinkar där då. Tror man bara ankran? Ja, det har som man själv. Så man vill ha ankra procent av lampor att blinka så tror man att han tar knopp. Och se orkestern i Iron vad det kan tänka sig. Som regel, ja. Och minns du så allt det? Det blir skrevet nye. Og begynner du å kjenne orkesten i atter, så får det sånn mat av blinket på? Ja, det gjør jeg. Ja. Og hvor er det akkurat du som gjør akkurat ljøs? Er det en interesse? Eller, ja, det er mest det er sånn hobby som gjør sånn her, og det er smerdommer det vel, og som du sier, du henter det vel, og jeg vet ikke det. Jeg gjør det bare. Og 800 folk for å komme på alt og hitje med en ljøse blinker som du får blinke. Og annars for å vite at det er tusen gjør det, det kjennes en kjellig. Det var alt det gjør han ikke. Det er det jeg vil prøve for, ja. Jeg blinker bare og gjør min jobb og så er det her. Og folk vil dele det her. Another town, another job, ja? Ja, akkurat. Edvard? Ja. Hei! Nu är det sista orkestern som jag prövar. Jag vet inte om vi snackar om tandjöprövaren. Jag vet inte om det är snett. Det kan inte bli rum här. Ja, och vad så? Kanske är det 45,000 folk som inte vet av att för exempel du sitter ju i sen i Görskvall, eller Tölj i Marko. Ja, det var så här. Det var så här, ja. Och Görskvall? Görskvall, ja. Du har inte fått till att jag har gått till Udvarsby. Vi ser för utgångsstans och ser för att alltså nämnt du är bara computer och du tror bara att du är rikad. Är det så att du är i bussen? Nej, vi har hört om computer. Vi har Det är som sitter i en flygvare cockpit då, så vi har vi hade runt rocknen cirka 20,000 knappar att trysta och skruva. Och till sjön därför att tid skulle få gott ljå här ute. Och som man säger, det är så gott ljå. Sjönvar på sändre månen och vad annat är det? Men då var det kjöld. Jag hade sjönvar skulle uppa sig och sett i minst stereo. Vad är mer än minst stereo? Tre kanal stereo, öliga gott. Det är alla nödvändigt. Är det här Dolby surround? Ja, det är det man kallar det. Det är okej. Okay. Men jag har haft det gott på i förr, då. Ja. Och du? Jag har haft en punkt. Särskilt att du tog över.
Wow. Eh så jag snackar så jag vi tur. Ja ja. Då var det alltså samma sen. Hej Finnar, nu just med en crew och någon. Ja, jo. Sist välkommen. Välkommen. Ja, tack. Men jag hade ett enda sportsen jag nu. Ja, det är det ja. Vad ska du göra då? Ska göra jag. Ska se jag ett la och vad det är att göra jag. Och som jag alltid med, det är bara tryckt en knapp. Det alltså man har för skillnad och så här allt det olika. Och som jag hade det för här, tyst tunnskilt då. Men så det bara den på allt så volym och sjön vart någon. Alltså jag heter Jaus som för sjön vart. Inte det som för ut i hallen här. Till så är du inte rätt jag spyr om går spela till att 800 folk kommer ikväll då fullt av dem när öra proppar vi så kör det öra proppar när oj och be teknikern ska här ifrån. Det vet inte för jag följer att det följer musiken i bilden nästan. Förstår du det? Ja, jag förstår inte det. Men ni körde vi ju bara då. Det fjärde skulle få Felix hjärtarytme så är det att linka i en hackre plan eller så. Ja. Visst du kör du? Okej, okej, men är det en bättre sidan än stål i lustigt musik? Ja, men det är sådant som här var stål vi. Är det? Ja. Hur är det? Jag sitter i en sån kontorstål. Jag ska sitta här i 8 timmar alltid. Jag har långt sitta här i 8 och så ska jag sitta i 8-3. Och ojde då i öronen där blev det? Jag har svärt spegels från. Jag sitter i en sån studiobuss utanför. Så tar jag inte tumme här i ett orkester så skruvar jag bara ner. Kommer inte bara sitta i bussen? Det är mot i gärna. Det skulle vara välkomna. Som jag faktiskt har sagt, bara huggt ett bojlöt nu. Och så är jag mer runt och gör forskjell. Det är ting som det inte är ordentligt för steg. Men inne här i bussen, det allra heligaste. Här är allt ljöget kommer i köknen. Och jag känner mig öjda stolt av att dra. Gärna gå knappar och trusla. Nu får jag veta hur det passar. Ja, nu måste orsaka Andrea, det är ruttligt här. Vi visste inte att det kom, så det körde jag finns tojer och allt upp, men... Kan du se också om man kan knappa här? Jag finner och fortälla mig knapp. Det är här, det är disco-knappen. Nej, så jag har ordentligt invecklat en knapp. Så jag har det här är gate, det är limit, det är också. Jag tror att det är knuttan här, man kan skruva på allt det där. Vi har sagt en effekt och vi har sagt en pedal, det är några pedaler. Det är digitalt, det är alla pedalerna. Här sänder vi till Havna, det är något av Havna, det får allt det bara inte. Det får konserterna live. Det har förstås varit nog inte alltid, men det har vi sikkert nästa år, om 2 år. Det har vi det. Det har vi det sikkert live. Men här sitter Edvard och man är röst vid något av Havna och det här är liksom hövsmixaren. Här mixar vi trommor, trommorna kommer här och sankren och gitarren och så vidare och så vidare. Det är öjlrakare. Det är en ekor orkester, man purar över det. Och visst nu, du helt har en gitarr spelar för harsht, men hur ska du veta om man spelar för harsht eller om det är det så är? Men det spår inte seriöst alltså? Ja, hur så vet du för att det är tonsat det som gäng blir sen i mellan? Ja, det vet jag inte helt säkert. Jag måste bara röna och huxa vad det är alla vet hur det gör. Det är inte alltid nämnt, va? Nej, man måste sätta sin stövna så då. Finner du hva det er for noe at det ser ut som bare en stor fløtjen i omkring egningerskore? Ja, det gjør det faktisk, men det er, så jeg vil linke alle effektene inne i mixpulten. Det er et slags hjerte for alle jævne faktisk. Kan jeg prøve å ta omkring hans lightningene nå? Dynamit! I am. Click guys. Happy Rocky. Rocky, taxi and thanks for vinna. Hey, go for a vinna! Happy or taxi? Hey, go for a vinna! Johan, I'm just thanks. Hi, I'm just. Go for a vinna! Speed boat. I am. Hey! Norbes! Go for a vinna! Så det är massa gata kommer från vinnerkvöld, jag vet inte. Jag vill ivast och jag kan inte komma fram till att... Och du? Jag vill inte gitta samma till gata så får jag vinnerkvöld. Nummer 2 först.
Og navnet Tanks. Hei! Hei! Fordel! Hei! Fordel! Ja, altså, ta bil still. Hei! Hei, hei! Spiller vi her? Ha? Spiller vi her? Okay, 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 hei, man. Thanks, man. Ja, det jeg. Ja, Hawk, man, ikke? Hvis det hattel, men jeg Hawk. Kom her, kom her, kom her! Hvis dere vet, hvordan gjør det her? Tjekk oss mulig av fjesene her. Helvete gjør nøkter. Årsaker banne her. Jeg må frede gitteren nå. Hei! Du vel natt, du her! Å, to her! Hei! Du var bryd noen kveld. Jeg vet ikke, jeg går ikke akkurat mest, så jeg er hjemme. Come on! Yeah, yeah! Yeah, jeg er glad for. Jeg er glad for. Hei! Hei! Fordel! Ja, det er... Jeg står alene. Det er det. Så ikke snart han døst nå. Ja, det går da. Så det en pappersliv, Eben, i stedet nummer ett da. Her roner jo de børja, vi. I dag vi at i ferie jeg skal få kram, men dette en altsjåa bolker. En dani av Woppinger. Han av meg over. En nølsinger. Taxi! Kom an, det er en kaj og til lukke. Ja, jeg har hørt her at... At du kjente du kaj etter de løtene. Her er jeg? Ja. Vad är det här? Vi må helt röna på det här från hånden. Vi ska ner till klubban och klack som kan spela. Här sitter några tänder och bojer, tror jag. Det är här som är populär här. Det här var stor från dig själv, ganska. Till lucka! Ja, tack för fan. Många tack. Hej. Hej. Kom in i rampelöset. Hej. Är du något du vill fortälla dig med mig? Inte som så. Ja, jo, come on. Du är nummer ett i klagsvåg i löten. Ja, jag kan hörs det. Jag kan hörs det. Och vad sker då? Jag vet inte. Så man kommer att göra till finalen här. Jag tror man flippar ut lite hårgrönt. Ja, kanske man gör det. Alltså. Jag vet inte. Så man kommer att göra det här. Hej, Luca. Tack, tack. Tack, Johan. Hej! Kom on, kom on! Ja, ja. Ja? Fartel! Fartel, kvart! Du har jo vunnet å bli ferdig. Ja, ja. Til kjærtjen! Nå? Det her er virkelig deilig. Vi er overrasket av å være på klubben og spille for Tveimund Klaksøkstantum, som ble vi at jeg kan som etter frågan og sier, nå er det akkurat turer. Men så vet jeg, kan du ikke vente deg fremme etter måte faktisk, jeg vente deg med akkurat. Det får ju undan om för Nerli och du skulle så stått Superliga en vid sortera för att ha Norrliga finale. Er och Ranva tackar för Jakob och vi suttar oss i Norrland i oss nu.